Ja, 8 löset y. Det kan vi göra. Kan vi göra med att vi kan göra med genom att subtrahera det, men får ingen penna. Okej. Med x dividerat med 5. Subtrahera med x dividerat med 5. Så att den här blir 0 direkt. Så har vi y eller delat med 10 är lika med 1 minus x dividerat med 5. Och då måste vi multiplicera det med 10. Därför vi har division. Och den här, hela den här multiplicerar vi också med 10. Så har vi y är lika med. Så 1 multiplicerar med 10. Den här. Så multiplicerar in så har vi 10. Och sen vi multiplicerar in också det här. Vi har 10x dividerat med 5. Så y är lika med 10 minus 2x. Då har vi löst ut y.